4110 eller 4107. En triangel har basen 5,5 och area 9,9 kvadratcentimeter. Beräkna höjden. Så om vi har en triangel så här. Så. Så har vi höjden där, det vet inte vi. Men basen är 5,5 centimeter. Så har vi arean är lika med. Den är en triangel, så har vi basen multiplicerar med höjden dividerar med 2. Och då räknar vi ut höjden genom att multiplicera den med 2. Så har vi, den här blir 1, så har vi basen multiplicerar med höjden dividerar, är lika med 2a. Sen dividerar vi med basen. Så har vi höjden är lika med 2a. Dividerat med b. Så räknar vi höjden. 2 multiplicerar med höjden av basen är, nej, förlåt, arean är 9,9. Dividerat med basen som är 5,5. Så, då har vi höjden är lika med 2 multiplicerar med 9,9 dividerat med 5,5. Då har vi 3,6. Centimeter är det. Om ni förstod inte vad jag gjorde så har vi arean är lika med basen multiplicerar med höjden. Arean är 9,9 att dividera med 2 förlåt. Är lika med basen som är 5,5 är multiplicerar med höjden dividerar med 2. Om ni kan räkna den här redan så har vi höjden är lika med 5,5 dividerar med 2. Så är det 2,75. Den där är 2,75. Höjden. Det är 9,9. Dividerar vi båda led med 2,75. Det gör vi med ekvationslösning. Så har vi H. 9,9 dividerar med 2,75. Det är också 3,6. Centimeter.